Nu är mitt arbete alldeles färdigt. Korrekturläs har jag redan gjort, men jag kontrollerar en sista gång så att allt verkligen ser bra ut. Och för att få en överblick så väljer jag att gå till fliken Visa. Och så väljer jag att jag vill se flera sidor. Då får jag upp flera sidor samtidigt på skärmen och då är det mycket lättare att få en överblick över arbetet. Så då kan jag rulla igenom och se så att alla rubriker sitter där de ska, att alla sidnummer är där de ska. Kontrollera så att innehållsförteckningen stämmer och överhuvudtaget att det här är ett arbete som jag känner mig färdig att lämna in. Nu vill jag spara en kopia som PDF. För fördelen med en PDF är att den ser precis likadan ut oavsett vilken dator den öppnas på. Annars finns det ju alltid risken att innehåll kan flytta sig lite grann om det öppnas i en annan version av Word. Och du hittar möjligheten att spara som PDF om du väljer arkiv. Och här kan det se lite olika ut beroende på vilka program som redan finns på datorn. Som du ser så har jag sparat som PDF här, men det är inte alls säkert att du har det. Och i så fall går du istället hit där det står exportera. Och så väljer du den där det står skapa PDF XPS. Och så klickar du på knappen för att skapa en PDF. Och så kontrollerar du här så det står PDF. Och du kan även skriva ett annat filnamn ifall du skulle vilja. Och så väljer du vart den ska sparas och klickar på publicera. Och efter en liten stund har du en PDF och då kan du också titta igenom den och se så att det verkligen ser bra ut innan du lämnar in ditt arbete. Lycka till!